utveckla och förenkla. Det finns som heter Pascal-triangeln som man kan använda här, men jag ska inte använda den på grund av kanske er lärare har inte lärt Pascal-triangeln. Så den som jag ska göra är att jag utvecklar den och förenkla helt enkelt. Så här har vi. Den här egentligen säger så här, x plus h i kvadrat och sen multiplicera med x plus h i parentes. Det är den. Så om vi ska göra det, då har vi x upphöjt till 2, addera med 2hx, addera med h upphöjt till 2. Och sätter vi den i parentes, multiplicerar med x multiplicerar med h i parentes. Så om vi multiplicerar en x först nu då, så har vi x upphöjt till 3, addera med 2hx upphöjt till 2, addera med h upphöjt till 2x. Sen om vi tar med h nu då, så har vi addera med hx upphöjt till 2, addera med 2hx, 2h upphöjt till x, addera med h upphöjt till 3. Så om vi adderar allt den där, så har vi x upphöjt till 3, addera med 3, hx upphöjt till 2, addera med 3h upphöjt till 2x, addera med h upphöjt till 3. Vi gör likadant med x minus h. Så den här, jag tar en annan penna så att ni ser skillnaden mellan dem sen. Och x addera med, subtrahera med h i kvadrat multiplicera med x subtrahera med h. Så har vi x upphöjt till 2 subtrahera med 2hx addera med h upphöjt till 2 multiplicera med x addera med h i parentes. Så vi börjar med x där då. Så har vi x upphöjt till 3 subtraherar med 2hx upphöjt till 2 addera med x h upphöjt till 2 eller h upphöjt till 2x. Jag använder samma sak som vi använder h upphöjt till 2x. Och sen vi tittar på h nu då så har vi negativ eller positiv jag ser att jag har gjort fel här. Ni får ursäkta mig där. Där. Det skulle vara minus. Så nu är vi i h. Så har vi negativ h, x upphöjt till 2. Nu då. Och sen positiv, negativ och negativ blir positiv. Så har vi h, 2h upphöjt till 2x. Och sen har vi negativ h upphöjt till 3. Inte 2. Så om vi ska förenkla den, då har vi x upphöjt till 3 subtraherar med 3hx upphöjt till 2 addera med 3h upphöjt till 2x subtraherar med h upphöjt till 3. Så om vi ska samla här nu, här nere, så har vi den där svarta. Så har vi x upphöjt till 3 addera med 3hx x upphöjt till 2, addera med 3h upphöjt till 2x, addera med h upphöjt till 3. Och det skulle subtrahera den, det betyder att jag har minus där före. Så om vi har minus x upphöjt till 3, sen negativ negativ, det blir positiv 3hx upphöjt till 2. Och sen negativ 3h upphöjt till 2x. Sen vi har negativ negativ igen, det blir h upphöjt till 3. Förenklar vi, den här är 0, den där är 0. Så har vi 6hx upphöjt till 2, addera med 2h upphöjt till 3. Ska vi titta på b nu då? Om ni märker kanske, den här ju, den här, jag ska visa en sak. Den här x addera med h upphöjt till 3 så fick vi
x upphöjt till 3 är därmed 3hx upphöjt till 2 är därmed 3h upphöjt till 2. X är därmed h upphöjt till 3. Så vi byter bara h med 2. Så har vi x är därmed 2, parentes i kvadrat. Så har vi x upphöjt till 3 fortfarande är därmed 2, 3 multiplicerar med h är 2. Och sen x upphöjt till 2 är därmed 3 multiplicerar med 2 upphöjt till 2, x är därmed 2 upphöjt till 3. Så om jag skriver här nu x, ska vi skriva det på annan färg. Så har vi x är därmed 2 upphöjt till 3 är samma sak som här, x upphöjt till 3. Och sen har vi 6x upphöjt till 2 är därmed 12x är därmed 8. Okej? Och sen har vi x plus 2 upphöjt till 2. Så har vi x plus 2 i parentes upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till, vi måste ha minus där nu, därför vi har minus där. Så har vi minus där. X upphöjt till 2 är därmed 2. Multiplicerar med x, multiplicerar med 2 är därmed 2 upphöjt till 2. Och sen vi har minus x minus 2. Så minus x minus 2 där. Okej? Då har vi x upphöjt till 3 är därmed 6x upphöjt till 2. Är därmed 12x, är därmed 8, det första där nu. Så har vi minus x upphöjt till 2. Så därmed 4x, är därmed 4. Nej, inte är därmed 4, det är så därmed 4. Och sen har vi negativ x plus 2. Så om vi förenklar den, x upphöjt till 3 har vi den och den. Om vi ska titta så har vi 5x upphöjt till 2, det är positiv. Sen har vi 12 minus 4 minus x är 8. Då har vi plus 7x. Och sen har vi 8 minus 4 är 4 plus 2 plus 6. 6 där.